Ja du, det här ska bli kul. Det ska bli jätteroligt. Idag ska vi besöka ett hojgarage. Ja. Och vi är otroligt centralt, ska man väl säga. Ja, det är vi. Mitt i stan. Det vanligaste när man tänker hobbygarage, det är ju liksom kranskommun. Eller kanske ännu högre utsträckning, långt utanför förort, stan. Ja, men så är det ju oftast. Ja, eller utanför Stockholm. Ja, jo. Men det här ligger ju väldigt, väldigt, väldigt mitt i smeten. Ja, och det är ju ett gäng polare som delar på ett garage. Vilket också känns ganska vanligt när det kommer till motorcyklar, att man är flera stycken. Ja, det tror jag. Det är mer community-tänk. Ja, precis. Det ska vi gräva ner oss lite idag. Det ska bli riktigt spännande. Det ska bli sjukt kul. Ja. Välkomna då, hörni, till vårt drömgarage. Tusen tack. Tusen tack. Jättekul att vara här. Ja. Berätta, vad befinner vi oss? Vad är det här för? Ja, mitt i stan. Det tillhör ju inte vanligheten att vara i ett garage mitt i stan. Nej, alltså motorcyklar mitt in i stan, det kräver ju mycket liksom vara snäll och gullig och trevlig, bjuda på kaffe och bullar och sånt där. Till de som äger såna här garage. Exakt. smörja och vara trevlig och nice och sköta sig och inte låta för mycket för sent och sådär. Men vad är det här för stället? För det är ju ingen hojklubb egentligen. Nej, ingen klubb egentligen. Utan det är väl med ett, det är väl som en ungdomsgård för vuxna, kan man säga. Det är många som vi är ett gäng som är här och umgås, pratar hojar, några skruvar, några kollar matchen, några dricker bira och några sådär. Mm. Det är bara ett entusiastställe, kan man säga. Hur många är ni totalt här nere? Alltså, vi är väl en 47 pers här nere nu. Så hojarna står ju liksom packade som sillar och det finns det är inte indelat i märken eller stilar, utan det är liksom en salig blandning av äventyrshojar och shopprar och scramblers och kafé och vespor och allt möjligt. Exakt, men det är motorcyklarna som är själva essensen, eller kriteriet för att få vara här är att man är en trevlig person. Och då spelar det ingen roll om man kör moped eller vespa eller HD eller Triumph, det spelar ingen roll. Nej. Så att, då blir det ju det blir en blandning. Mm. Och tittar man också, så folk har ju inte egna bås med egna verktyg, utan ni delar en verkstadsyta och alla lär sig av alla på något sätt. Ja, men precis. Det är ju lite, det är ett litet kollektiv sådär, att man rullar in sin hoj i verkstaden och lär känna varandra där inne. Och liksom, och, ja, vissa har egna grejer att skruva med, men det är umgänget som är centralt. Ja, här är verkstadsdelen. Ja, men här kan man komma in och skruva och det finns lite lyftar och en däckmaskin och jag måste införa körkort i den här för att den går sönder den här tiden och folk bara drar sönder den här tiden. Så jag måste lära folk hur man gör, men det är lugnt. Men här kan man göra mycket skitgöra, saker som är kapa och saker som är smutsiga. Sen som man vill sitta och löda eller dra el eller sånt, det kan man göra ute i liksom loungen eller vad som helst. Ja. Men här brukar man liksom göra lite hård jobb. Ja, sweet. Nu är vi i andra delen av garaget. Mm. Här döljer sig ännu fler motorcyklar. Berätta, här byggde ni ut. Det här fanns inte från början. Nej, precis. Det var liksom hälften så stort förut. Och sen så, det var ett igensvetsat säkerhetsdörrpar bara. Och jag gick och bankade på det och lät som det liksom var 100 meter bort till nästa väg. Vilket det visade sig vara också. Aha. Så här var det helt tomt? Det var ingenting? Nej, det var ingenting. Jo, det var en gammal bilfirma. Syssla med gamla jänkar och sånt där, bilar, och det var äckligt som fan här. Så att jag gick och knega här och liksom skruva bort gamla oljerester och sånt. Men jag visste inte, alltså det var lite katt och råtta. Det var kul för jag gick och leta som attan här efter vem det var som hade lokalen. Och de hade tydligen letat efter mig med, för att vi gick och letade efter varandra. Rätt för det så kom det ner en gullig gammal gumma här nere. Och jag såg att hon inte liksom, hon ville inte laga sin hoj, utan hon ville bara undra vem jag var. Och så sa jag, men jag har letat efter dig, men jag har letat efter dig också. Ah. Ja, det var skitkul. Hon satt då med i styrelsen som förfogade över den här ytan. Så fick vi bygga ut här, och så vi byggde, jag och min kompis, vi byggde
fyrar av väggar här och så hjälptes vi alla åt att måla, måla och sådär. Så blev det större. Ah, nice. Ja. Du, egen frisör, det är inte alla garage som har det. Nej, det är mäktigt. Pringles, han är ju grym alltså. Så att, det är ganska kul här nere. Alla blir fula i håret samtidigt. Liksom samma cykel. Så att vi har en sån här barberare, Mr. Pringles barbershop-grupp. Och den, när jag har gått ungefär 5 veckor, då börjar det plinga i telefonen. Ah. Då börjar alla bli fula. Ah. Så det är kul. Ah, nice. Du, tusen tack för att vi fick komma till ert drömgarage. Tack för att ni kom. Det var kul att ha er här. Underbart. Ja.